Ja, Ervin Eleskovic, vi börjar med att säga grattis gånger två då. Först till giftermålet och sen till segern i första omgången i Båstads ITF-tävling. Ja, tack så mycket, Peter. Du, var det svårt att komma tillbaka efter en veckas annan aktivitet? Ja, alltså det var ganska svårt från bröllop till att slänga sig in i vardagen och börja spela tennis igen. Och in och spela match också. Och när det är så pass svåra förhållanden som idag, när det börjar blåsa och ja, det är också utomhus liksom. Och sen jag har inte tränat så mycket heller. Jag har spelat cirka 40 minuter där nere liksom i Grekland på en asfaltbana med en kompis då, Alexander Olsson. Och sen kom jag hit och bollade in 20-30 minuter också. Och spela match på det är inte alltid så lätt eller optimalt egentligen. Nu gick det vägen efter lite strul, framförallt i första set. Och känner du att huvudet vandrar iväg och börjar tänka på annat plötsligt, eller vad är det som händer? Ja, alltså jag tog upp ledningen 3-1 i första set där och sen tappade jag lite, som du säger, lite fokus och har lite svårt att komma in i det liksom i så här match liksom, mentalt och sådär. Men lyckades liksom vinna första set och sen tycker jag att jag verkligen börjar spela bättre och bättre hela tiden. Så. Om vi ser det i lite längre perspektiv då. Du vann Karlskrona och är inne i den här tävlingen nu. Vad har du för tankar om ranking och annat? Nej, jag funderar inte så mycket på ranking just nu. Utan jag försöker faktiskt bara spela så bra jag kan, vända match och Och var ta en tycker du match. spelet finns någonstans då? Det räckte till seger i Karlskrona i en future i varje fall. Ja, alltså jag har ju spelat väldigt bra nu, inlett väldigt bra utomhussäsongen. Så spelet finns, alltså spelar riktigt bra tennis, tror jag. Sen kommer jag spela några futures framöver och försöka komma ner på ranken igen för att sen kunna gå in i huvudtävlingarna i Challengers, men jag får se hur det går. Vad säger du då? Du har ju varit med ett tag trots att du bara är 24 år i år, varit med länge i svensk tennis. Men nu kommer de här då utökade antalet 14 tävlingar. Gynnar naturligtvis dig, men även de som ligger lite bakom dig, andra svenskar. Ja, jag tycker det är väldigt otroligt bra satsning som förbundet gör liksom med de här tävlingarna. Alltså att de även gick ner från 15 000 till 10 000 och fick in flera nu, upp tre på våren och jag tror tre i höst också. Så det är väldigt kul att få spela på hemmaplan och få spela på sådana här tävlingar. För det har man inte kunnat göra förut. Man kunde spela två på hösten. Och det hjälper ju väldigt många som är yngre, 18, 19, 20 och 21. Och så som bara ta upp många poäng och det vi har sett läst också att det är en del som tar sina första poäng just i de här tävlingarna. Så det är väldigt roligt.